Ja, jag har aldrig haft något problem med att göra saker själv. Jag kommer från en uppfinnarfamilj. Vi har alltid letat efter lösningar, eller letat efter problem som letar efter lösningar snarare. Och när vi hittar ett problem så vänder vi vrider på det och försöker hitta en bra lösning på det. Och det har aldrig varit en fråga om det går att göra eller inte, eller om jag kan göra det. Kan någon annan göra det så kan jag göra det. Det var snarare en fråga om hur, lite grann. Hur ska jag göra det? För jag hade inte gjort det tidigare och så vidare. Man kan säga i efterhand att jag såg allting i förväg, men så var det inte, absolut inte. Jag trodde att det här var en nischtjänst, verkligen. Men det var ju lite också, när vi startade fanns det ingen webb till exempel. Hade webben funnits, då hade jag kanske fattat att det här kan bli någonting för gemene man. Det började med 91. Då hade jag första rundan, när jag sprang runt med min lilla affärsplan och mina idéer. Jag var uppe hos Unisource, bland annat Telia-bolag då, ägt av Telia och någon annan teleoperatör. Och pratade med dem om att starta en internetleverantör. De tyckte det lät intressant, men kunde inte bidra så mycket. Och så vidare. Och sen så slutade det hela med att jag pratade med lite andra också, men det hände ingenting. Det var lite för tidigt 91. Det var inte så många som kände till internet ens då. Så det slutade med att jag jobbade lite och sen åkte ut på en jorden-runt-resa istället. Sen kom jag tillbaks 90. Det var 92, och sen kom jag tillbaka 93, och då hade tidningarna börjat skriva om lite om internet helt plötsligt. Och jag insåg att nu börjar det finnas en medvetande här. Folk fattar att internet är någonting som kommer. Så då tog jag tag i mina planer igen. Jag jobbade på ett annat företag då som en IT-ansvarig, med att hålla på med lokala nätverk och skrivare och grejer. Men jag började damma av mina affärsplaner och skriva om dem och så vidare, och så sprang jag runt till alla jag kände och skickade dem till olika håll och kanter. Jag skickade till Per Unckel, som var näringsminister då, och fick faktiskt svar och signerat. Tack för, det verkar vara en bra idé det här. Jag vill sätta upp någon så här internetleverantör för svenska folket, som då skulle vara statsfinansierad, tänkte jag. Det var förslaget jag gav till dem då. Jag gav olika förslag till alla. Och då fick jag som svar att det här var ett trevligt initiativ, men som minister kan jag inte blanda mig i sådana här saker. Det blir för lite fel. Så det var lite kul. Jag sprang runt till, det fanns ett företag som hette Internet Computer, som sålde PC-datorer. Och det tyckte jag var ett passande namn. De hade ingen aning om vad, eller de visste att det fanns något som hette internet tack vare sitt namn. Men det var bara en slump att de hette Internet Computer. Jag gick till han som var VD och grundare för de här Internet Computer, och tyckte att de skulle finansiera min internetleverantör. Men det visade sig snabbt att han var väldigt intresserad av att ta ut någon sorts licensavgift från alla som körde på internet, för att de använde hans företagsnamn. Och det var inte riktigt realistiskt, trodde jag, som affärsidé. Jag skippade dem. Och sen så hade jag som tur var en farbror som jobbade på CEMIC, som visste att CEMIC tittade efter nya serietidningsförlaget alltså. De tittade efter nya affärsområden, för att serietidningarna gick inte så bra längre. De hade sin storhetstid på 70-80-talet. Och VD:n för CEMIC, Torsten Larsson, han hade varit i USA och tittat på de stora online-tjänsterna där, Prodigy och America Online, som inte var så internetanslutna då, men det var ändå stora online-tjänster, ungefär som Minitel i Frankrike och så vidare. Man kunde göra ganska mycket i deras tjänst. Man ringde upp med modem och sådär. Och han var lite intresserad av att starta något liknande i Sverige då, i CEMICs regi. Men jag övertalade honom att internet var en bättre grej. Det var någonting att satsa på, för det fanns inte så mycket innehåll på internet just då, men det skulle komma, hävdade jag då. Och då tyckte jag, men det här kan vara intressant då. Så att CEMIC finansierade det hela, gav mig en liten ägarandel, finansierade det hela, gav mig en lön från start, ett ställe att sitta på och så vidare. Det var trygghet och liksom bra förutsättningar. Så då körde jag på det, och så startade vi igång 94, på sommaren 94. Varmaste sommaren på 250 år sedan de började mäta. Det var fruktansvärt hett, och jag satt i en luftkonditionerad lokal på CEMICs kontor i Sundbyberg. De tog in luft direkt från plåttaken ovanför, så det var 35 grader in i lokalen. Det var inte alls skönt. Alla var på semester utom jag.
vi visste inte vad det fanns för marknad för internet i Sverige. Jag trodde initialt då att alla de som körde på såna här BBS-er, Bulletin Board System, som höll på och ringde upp BBS-er med modem, de skulle säkert vara intresserade av internet, många av dem. Jag gjorde en liten miniundersökning, la ut en fråga på en BBS och kollade hur många skulle vara villiga att betala 100 kronor per månad för internet, för att prova internet. Och det var ganska många, det var så 20-30% som sa att ja, men det skulle vi kunna tänka oss prova. Och då tänkte jag, gjorde jag överslag att det fanns säkert något, liksom 10 000-tal, någon sån här BBS, eller 10-20 000 BBS-användare i Sverige. Och då var det också problem med telefonin, att det var dyrt att ringa rikssamtal. Man kunde ringa lokalsamtal inom samma region, samma riktnummerområde billigt. Så att i praktiken så var jag begränsad till Stockholmsregionen då, om jag satt upp min internettjänst här. Så att, men jag tänkte, i Stockholm så finns det säkert några tusen BBS-användare. Och om vi då har, säg att 20% av dem är intresserade av internet, och så här, ja, då kommer det vara några hundra i alla fall, kanske tusental, som vi kör internet. Så jag gjorde en affärsplan baserat på att 400 användare skulle vara intresserade av att köra internet. Och då skulle min tjänst gå runt. Så det var ursprungliga kalkylen då. När vi har 400 användare, då betalar de min lön och våra liksom övriga kostnader. Och det fick vi ju ganska snabbt då. Vi fick faktiskt hålla på att skriva om vår budget varje månad i stort sett. För vi växte 20% per månad under väldigt lång tid. Och jag tror vi hade 1000 användare efter 2 månader, eller 2 eller 3 månader och sånt där. Så då hade vi sprängt liksom, det hade räknat med att få på ett år kanske eller något sånt där. Så att det gick väldigt fort. Och som sagt, allting var ju dimensionerat för 400 användare från början. Och sen växte den plattformen upp till 40 000 användare. Så det var alltså 100 gånger mer än det var tänkt att den skulle köras på. Blir det? Ja, det blir 100 gånger mer. Och det var ganska svår växtverk under perioder. Vi fick inte till det så att vi kunde täcka Ödeshög också utan att lägga till en extra modempool. Och det var för dyrt för en så liten ort. Så vi gjorde en reklamkampanj om det där vi skrev: förlåt oss Ödeshög. Vi täcker hela landet utom just er ort. men det var alltså väldigt jobbigt helt enkelt. Idag är det ju så mycket enklare.